Right, avancerar förbi Land Rovers. Vänta, jag ska fixa siktet. Siktet är klart. Vänta, jag nedkämpar killen i tornet. Blickskytt nedkämpad. Men skottet lär ha hörts. Täcker höger. Ingen rörelse höger. Jag har fattat. Ingen rörelse vänster, men jag tror inte att jag nedkämpar dem. Jag tror de backade. Ja, nu är jag nere. Jag har fattat. Jag föreslår att vi väntar lite, ser vad vi... kontakt, klockan 12. En nedkämpad i huset. Det var... Jag tror vi nedkämpade en var, så det är totalt 3 nedkämpade i huset. Men man kan kolla hur många magasin man har. Titta ner i västen kanske. Okej, jag avancerar till bilen där framme då. Jag korsar över till huset. Flashbang redo. Det finns inga flashbangs i det här spelet. Flash ut. Visst. Jaha. Täcker höger trappa. Täcker vänster trappa. Jag går upp för vänster trappa då. Jag går upp för höger. Hopp. Jag ser ingenting. Jag täcker bakåt. Ja, här nere. Nedkämpad. Jag har fattat att jag fortsätter framåt. Jag drar pistolen. Det är lite close encounters här. Yes, det ser rimligt klart ut här. Jag ska bara trippelbekräfta det. Fiende flygplanstrappan. Och det är en patrull långt till vänster. Vem yes, jag ser också en person som rör sig långt nedanför. Skytt flygplanet nedkämpad. Patrull vid lilla flygplanet nedkämpad. Någon springer över landningsbanan. Nedanför huset, precis nedanför huset. Vi har en skytt precis vid stenväggen där. Jag tror jag fick honom, men oklart. Ej bekräftat nedkämpad. Tankbilen. Nedkämpad. Bekräftas. Omladdning. Så frågan är om vi ska försöka förbekämpa lite här eller, innan vi... Jo då, rörelse höger. Nedkämpar på avstånd. En nedkämpad lastbil höger. En nedkämpad landningssignal höger. En nedkämpad höger lastbil. Fjärde skytt lastbil. Nedkämpad. Bekräftas. Siktet. Vi har också en patrull väldigt, väldigt långt bort där. Jag kan börja tunna ut den på avstånd. En nedkämpad. En idiot står kvar nedkämpad. En idiot springer mot stenarna. Springer tillbaka. Nedkämpad. Patrull bortåt. Nedkämpad. Uppfattat. Jag går ner. Tack så för att inta flygplanet. Yes, jag följer med dig. Vi kan göra så att medan du rusar till foten av flygplanet sen så kan jag täcka. Men det är nog bättre att jag gör det från marknivån så att säga. Så att vi har någorlunda likartade referenspunkter. Vi får hålla koll vänster. Jag tror inte vi har rensat någonting vänster alls. Vänta, skytt höger. Nedkämpad. Höger borde vara relativt klart, men jag är fortfarande orolig över vänster. Vart är du någonstans? Jag är inne i huset. Okej, bra. Ah, du snodde åt dig en Kalashnikov. Jag tänkte att den var mer praktisk
Jag ska bara komma på hur jag gör. Du är som Captain America. När du ser en Kalashnikov på marken så tar du den, eller? Ja, varför inte? Jag tog magasinet från den här AK:n, men jag verkar inte kunna ta själva... Jo, där. Nu tog jag AK:n också. Så. Jag ska kolla hur... Ja, den var nästan fulladdad. Så, då har vi en AKM här. Som jag inte vet hur man droppar nu bara för det, men... Fuck jag it. Har ingen aning om hur man droppar vapen. Inte jag heller. Jag bara antar att jag precis blev några hundra kilo tyngre. Jag avancerar till planet. Jag kör ju alldeles efter dig. Jag tar min nyerövrade AK för det här alltså. Det är nog bättre på... Har du kollat magasinet innan du går in bara? Det var lika bra, det var inte laddat. Nej, jag såg det på tredje modellen. Det är ändå fantastisk modellering när man inser att vapnet var inte laddat. Och jag har antagligen bara ett magasin till den här jäveln också. Vi har en tjomme bakom oss. Nedkämpad. Flygplanet vänster. Flygplanet vänster, fortsätt. De ställer fan upp sig på rad här. Flygplanet vänster. Flygplanet höger också. Och växellastbilarna utanför. Kom in hit. Kom in. Jag kommer behöva hjälp. Jag går vänster, du går höger. Uppfattat. Ja, höger är relativt... Två nedkämpade! Uppfattat, höger är ett blodbad. Du kan komma in efter mig i vänster så kan vi säkra cockpit. Jag hade bara ett magasin till dem så. Okej. Jag drar pistol. Cockpit verkar klar hittills. Ingen rörelse. Klart. Jag spanar mot vänster hangar och ser om vi har någonting där. Ja, jag ser några skyttar precis vid vänster. En nedkämpad, en springer. Han försöker gömma sig. Jävla glaset är ju i vägen. Han retirerar mot huset. Han befinner sig i huset. Rör sig från huset. Han sprang åt ena hållet och nu tillbaka. Jag har tappat visuellt på honom men han fanns bakom lastbilen. Ja, där är han. Nedkämpad. Och lite glas i flygplanet är det sämre ställt med. Vart är du? Jag är nere igen. Okej, jag är på väg. Jag kommer ner till dig. Där var du, ja. Skytt lastbil. Jag insåg precis. Man kan ju ta deras magasin också. Så vill man kunna brassa på med AK så är det ju ett bra sätt att lösa ammunitionsbristen på. Nej, tydligen så fick jag inte det. Jag har väldigt tydligt no more ammo. Flygplanet är inte klart. Nej, det... Tre tangos nedkamp. Alltså, vi har väldigt, väldigt mycket av flygplanet kvar och tömma kan jag bara medla. Jag bär nu på tre vapen tydligen. Laddar en Krinkov. Så kör vi semi-auto på den. Se till när du är redo och rensa flygplanet. Jag kommer tillbaka till dig då. Ja, alltså jag står i en hörna här så det...
Du kommer se mig så fort du svänger in i flyg. Ah, där var du. Jag var nära på att skjuta dig. Ah, men vi fortsätter. Vi tar varsin korridor då. Ja. Eller har du rensat korridoren till slutet? Nej, inte till slutet. Ja, men då tar vi till slutet. Så tar vi varsin korridor och helt enkelt bara köttar på. Nedkämpad. Vänster. Hör dem. Klart. Det finns en trappa ner till bagageutrymmet här. Vad? Här borta. Jag hoppar ner. En nedkämpad. Kommer ner. Öppet område till... Fan också. Jag litar på dig att ta planet nu, därför att jag håller på att bekämpa en patrull här utanför och jag håller på att missar. Jag nedkämpade en av dem, en annan patrullman befinner sig antagligen bakom sten eller bakom betongmuren. Han retirerar. Nedkämpad. Så ja. Är du i slutet av planet nu? Ja, jag arbetar mig framåt. Yes, jag kommer till dig. Jävlar, jag har tre man i en klump. Förlåt. Ja, tre nedkämpade. en till. Alltså, du skojade inte när du sa klump. Nej, de stod verkligen på varandra. Ni är kvar. Jag tar vänster. Uppåtet. Trappan uppåt, klar. Yes, flygplanet får anses säkrat. Uppåtet. Yes, jag spanar ut mot... Yes, vi har rörelse i kullarna där. Kullarna på bortre sidan av flygplatsen. Jag rör mig utåt. Fan, bakom dig! Du tar eld bakifrån! Ah, fan också!